sitter vi i min lilla verkstad i Jönköping och vi ska visa lite olika moddningar på olika Marshall-toppar. Och med mig har jag Marcus Gidell som är högaktuell med Avatarium-grejer. Och han lirar som en gud på sin JCM 900-topp här som har två kanaler och jag har gjort en mod som jag kallar för enklare mod på den. Det bygger på de kretsarna som finns original alltså och jag har använt mig av det som finns men förbättrat det helt enkelt. Det finns en delay-pedal inkopplad i loopen här, en vanlig DOD-delay. Och vi har en kanalswitch som vi byter mellan distat och rent, men vi börjar med rent. Halvdistat med hjälp av gain-kontrollen. Och vi byter till diskkanalen. Berätta lite mer om den här modden då. Det är en så kallad enklare mod. Den är inte så enkel numera utan det handlar om att jag ändrar på 40-50 ställen kanske i preampen framförallt och lite grann i nätdelen i slutsteget. Och original så har den här en diodist, alltså i princip en distpedal inbyggd, men den är borttagen och så är det riktiga rör som jobbar med disten och med förstärkningen. Den är ju en hybrid egentligen med lite grann IC-kretsar som fortfarande förstärker signalen och filtrerar lite och så, men där kom det ett litet roligt ljud. Grannarna klagar. Ja, det ingår alltså i modden det där. Men så är det. Det är stora ljudförändringar i vilket fall som helst, både på clean och på distkanalen. Och ni hör att man kan spela på clean-kanalen med ganska mycket gain och distat ljud också. Mm. Så. Man kan ju få lite... På klina kan man få lite AC-draget också. Jag vill testa och se om vi får till det. Mm.
Mm.